Jag ska besöka Sveriges dyraste och billigaste Airbnbs. Och för att ta oss till det första stället ska vi åka helikopter. Och jag är med också. Airbnb! Let's go! Jag har alltid fascinerats av de sjuka hem som går att boka via Airbnb. Så som Shreks hus, den här stridsvagnen. Eller vad det här ens tänkt att vara. Seriöst, vad är det här för någonting? Men vad som fascinerar mig ännu mer är de som är dyrast respektive billigast. Oh, jäklar vad djur! Hur kan de kosta så mycket eller så lite som de gör? Och vilka är människorna som ligger bakom dem? Det ska vi ta reda på idag. Och det första stället vi ska besöka är en villa Strömsfors. Och det är en gammal bro som bildar utanför Svenljunga. Och det kostar 40 000 kronor. Bonjour! Sjukaste entrén jag gjort någonsin. Och möjligen cringigaste. Grymt. Pojkdröm. Verkligen. James Bond och Fabian Storano. Är du James Bond? Ja, jag är coolaste. Hallå? Hallå? Okej. Okay. Jag kör här fan. Hallå! Tacka. Du dök upp från ingenstans bara. Tacka. Ja, man får gå närmare. Ja, men det är ju otroligt. Jesus på korset. Det här är Karin, som tillsammans med sin lilla personalstyrka har allt ansvar över Villa Strömsfors. Kan det heta det? Men innan vi pratar vidare med Karin ska vi kika på recensionerna. Villa Strömsfors är utan tvekan det häftigaste stället jag bott på. Och då har jag ändå rest runt hela jorden. Värt att boka varje dag i veckan. 40 000 gånger 7. 28, 280 000. Värt att spendera 280 000 i veckan på. En av de bättre locations jag haft äran att närvara på som bröllops-DJ. Vad roligt på att DJ:n skriver en recension. Felfritt. Service och bemötande saknar motstycke. Karin med team ger den mest personliga och vänliga kundservicen jag någonsin fått. Och det skulle det bli prov på direkt. Om någon hyr det här stället. Mm. Då står du här bakom och plingar och säger välkomna, checka in er och... Skulle vi kunna få se hur det ser ut när du plingar på plingan? Hello there! Brad Pitt in the building. I'm an American builder. How do you get a whiskey in this place? Here. The ping. Ping it. Oh, welcome! Hon kan verkligen sitt jobb. Fredrik heter han som äger villan. Ja. Har gjort sedan 2014. Ja. Och jag driver den för hans räkning. Men vad gör han då? Han är inte här. Fredrik är han är byggföretagare. Så han har ett byggföretag i ryggen. Han har ryggföretag. Och härom veckan köpte han också ett del av ett ölbryggeri utanför. Så han har lite olika bollar som jäklar. Han... Bygg, brygg och rygg. Gör något på det. Lider du av ryggsmärtor, behöver upprätta sjöbo och är sugen på en kall liten pilsnerjävel. Kontakta Fredriks Rygg, Bygg och Brygg. Vi börjar med att gå in i stora matsalen då. Vi gör det. Ja. För har man ett stort hus, då behöver man många matsalar. Mm. Hur många matsalar skulle du säga att ni två. Har? Två. Jag skulle säga många. Det är lätt att jag ska säga 13. På den andra platsen nerifrån där hade David, som då byggde villan, en knapp vid foten så att han snabbt kunde tillkalla personal. Nej, va? En sån klocka typ? Exakt. Jag har hört på så här medeltida slott och sånt så hade de ju stolar med hål i. Så satt de och sket samtidigt som de åt. Varför det skulle så här... Alltså villan är ju fantastisk på väldigt många vis. Men när det handlar om lyx, alltså det lyxigaste av det lyxiga, det är väl ändå att bygga sitt eget mausoleum. Så det gjorde David och Davida. Och om ni precis som jag undrar vilka David och Davida är, så var det ett gäng dunderrikingar som i början av 1900-talet lät bygga Villa Strömsfors och också detta mausoleum, som är en slags premiumgrav för just dunderrikingar. Som till exempel David och Davida. Vet du vad det kostade för honom? Helst i dagens penningvärde. Nej, men jag har inga sådana pengar. Nej. Tyvärr. Ja, du har inte pengarna. Men nej, men jag har inga sådana uppgifter, tyvärr. Nej, pengar hade varit intressant om du hade. Det ser ut som att jag är i en Christopher Nolan-film. Ja, men här har ni ett av sovrummen sen då. Ska vi... Förlåt? Vad ska vi... Det var du som sa det. Får jag komma också, eller ska ni... Får jag hoppa i sängen? Ja, men jag tänker kanske utan skor. Ja, det kan jag. Absolut. Nu kör vi. Får man be dig att öppna in till... toaletten. Ja, exakt. Och det gjorde hon. Oj, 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 vad fint. Man vill ju bara in och bada. Och bara så ni fattar grejen med klippet, så är inte det här det enda boendet vi kommer besöka, utan ett gäng till.
Bjälleklang, cykla bak och fram. Efter några timmars pianojam sprang vi efter Karin som ville visa oss vinden. Högst upp då, vem bodde där? Var det ringaren så att säga? Bit upp så klättrade pigorna när råttorna blev för många. Hur många blev de? Nej, men det var ju tre som bodde inne i det rummet då. Alltså råttorna? Hon har inte de summorna. Jag har inga sådana uppgifter tyvärr. Är man galen om man betalar för en natt? Här. Om man sover här uppe, då är man galen. Ja, jag tänker det. Min kollega Anna, hon ville känna hur det var att leva som en piga förr, så hon tog en natt här. Ni lajvade lite, pigalaj liksom. Men ni bor ni här också? Eller? Nej, det gör vi inte. Nej. Oj, snart så. Nej, man vill inte sova här själv, spökena, vet ni. Du menar, du är lite spöken här omkring? Det beror ju på vem man frågar. Men jag frågar dig då? Ja, då kan det ju finnas. Vakt svar! Hon har uppgifter! Jag har såna uppgifter. Är det här liksom lite kolonilotter eller vad är det här? Det är Fredrik som odlar krasse här. Ja, men det här är ju för, så ska det vara. Du behöver inte vara orolig. Det är alltså ventilation. Det är inte roligare. Är det här ventilation? Och så är det en hög med sand. Okej. Är det här? Oh, ja. Jag nöjer mig. Men titta här vad vackert det var här. Ta in detta då. Oj, ja. Titta här. Lite saltburn. Har du sett saltburn? Nej. För att undvika att prata mer om saltburn rusar Karin vidare. Jävla fart. Fast i Sverige tror jag. Och kortast ben. För hon ville hellre lägga tid på att visa oss Davidas gamla badkar. Ja, det är det. Ja, originalbadkar. Och pottan. Den? Det var inte. Eller du menar inte allt är potta? Oh my god. Hon sket i badet liksom. Det var riktigt kul att dra bajsskämt, men nu var det dags att ställa de tuffa frågorna. Vad är det för människor som bor här egentligen? Ja, men det kommer ju människor från hela världen. Väldigt ofta från mellersta och södra delen av Sverige skulle jag säga, som hyr hela villan då för kanske bröllop, fest eller kanske man vill komma hit och konferera. Men hur ofta sker det att någon hyr det själv? Varenda helg. Alltså att en ensam singular person eller familj hyr alltihop? Varenda helg. Nej. Varje helg? Men man har hela villan för sig själv. Man kan sova 19 personer då. Man har en bollbana, uppvärmd pool, sommartid. Inte uppvärmd nu? Nej. Är det gött ändå? Vill ni ta ett dopp? Den var frusen. Är det vansinnigt? Ja, är det så pass? Det är en dödsdom att hoppa i vattnet. Det skulle jag säga. Okej, okay, då skiter jag. Kan medföra eventuella kräkningar. Ja, vad är det i den? Håll igen munnen. Ja, det är pott. Hennes gamla potta som är hällde ut där. Den hällde vi ut där faktiskt tidigare. Detta skulle dock inte stoppa oss från att hoppa i poolen, men det får ni se sen. Men är det så att ni på riktigt kan liksom sätta ihop ett stort paket med en upplevelse typ här också liksom? Mm. Ja, det är grymt typ. För då har jag lite idéer. Medan Daniel drog sina usla idéer för upplevelser kom jag att tänka på min briljanta idé till upplevelse som redan var serverad en trappa ner. Kniven ska in i gångjärnet. Daniel här har aldrig testat att äta ostron, så jag tänkte då överraska honom med det, och han blev faktiskt överraskad. Ja, verkligen. Ja, jag fattar ingenting. Vi har fått hjälp med att öppna ett ostron. Ja. Och vi har fått champagne. Eller är det champagne? Är det champagne? Är det champagne? Champagne! Så liten nickning. Champagne! Min mamma sa att första och enda gången hon skulle äta ostron, då hade hon på citron på den här, och då började den liksom så här krampa. Och då la hon ner ostronet och har inte sedan dess ätit ett ostron. Ljög hon eller ej? Jag tycker det låter som ljug. Tyvärr vet jag inte vad rätt svar är. Okej, okay, kör. Ett, två, tre. Det var inte illa. Så illa? Det var gott. Jättegott. Ja, men jag menar, man tänker att det ska vara något speciellt. Alltså det var jättegott. Eller jättegott var det inte. Ja. Det var väl gott. 4 av 5. Det var en väldigt bra betyg. Jättebra. Skål. Skål. Champagne. Upplyft av att ha smaskat ostron begav vi oss ner till vinkällan som Karin kallar. Livets rum. Vad är det finaste vinet ni har här? Det hette Chambertin. Och efter ett misslyckat försök att lyssna fram flaskans värde berättade Karin att du kanske köper det för 8000 nu. Sen kikar vi in husets relaxavdelning. Det är såna gamla baddräkter, eller? Ja. Såna där Kalanka baddräkter. Ja, så det kan ni väl ta sen. Klipp till att ni står så. Ja! Vi tänkte ta oss ett bad. Ja, hur går man i sån här dräkt egentligen? Nej. Det ser kallt ut. Ja. Jag tror vi skiter det. Ja.
fan är det? Davida! Hon som hade huset förut! Vi fortsatte utforska villan och det som fanns i dess omnejd. Kasta så nära du kan lövet där. Och det var riktigt kul. När man hyr det här stora huset får man tydligen det här lilla huset på köpet. Vi försökte till och med besöka det där mausoleumet, men vi gav upp för att det var för långt att gå. Jag skiter i det. Vi kikade in några fler sovrum, kontoret, ett kassavalv och kände sen för att spela några avslutande toner. Jag tyckte att det var väldigt fint här. Och egentligen, pengarna, det är mycket pengar, men du får ju väldigt mycket för pengarna. Och är man pengar, då går det ju. Fredrik Plate, han heter det. Pengar. Felfritt. Service och bemötande saknar motstycke. Karin med ett team gör den mest personliga och vänliga kundservicen jag någonsin fått. Karin, vi har ju fått se prov på att hon tar inte sitt jobb på för stort allvar. Nej, ska vi hoppa? Den hällde vi ut där faktiskt tidigare. Hon är kanon. Ja, verkligen. Ja. 5+. En av de bättre locations jag haft äran att närvara på som bröllops-DJ. Nej gud, vad tråkigt. Kommer gärna igen. Men jag hade gärna varit här som DJ också. Alltså, är det inte? Vänta nu. Vänta nu. Vänta. DJ Fab! Det är bara att tacka och bocka för att vi fick vara med. Jag ska vidare till nästa Airbnb. Daniel, stanna här. Ja, jag stannar här. Du håller fortet. Ja, jag lyssnar på Fab DJ här. Gör det. Ha det. Ja, hej. Get it out to DJ Fab. Vi hade riktigt kul på Villa Strömsfors som alltså kostar 40 000 kronor natten. Men det är faktiskt inte Sveriges dyraste Airbnb. Vi ska nu över hela Sverige för att ta oss till Sveriges dyraste Airbnb. Och finns det egentligen något bättre sätt att spendera en bilresa på än att lyssna på Stephen King-ljudbok? Staden är gammal och inte längre i särskilt gott skick. Det är inte heller skön den är byggd in till. Tacka gudarna för BookBeat som gör den här bilresan mycket trevligare och som också sponsrar den här videon och gör allt det här möjligt. Ni undrar kanske hur jag blev så bildad, smart och ball. Det är ljudböckerna, baby. Och hur jag blev så avslappnad, loose och nice. Det är meditationsljudböckerna, baby. Eller här, mitt ute i skogen framför Sveriges billigaste Airbnb som kommer sen. Hur jag hanterar den ensamhet och ångest som uppstår av att jag ständigt söker lyckan och uppmärksamhet och likes utan att uppskatta det jag redan har. Det är terapi. Och Anders Hansens deppgärna, baby. Det låter kanske snurrigt att minnen kan förändras. Det upplever de ju som YouTube-klipp. Och dessa lyssnar jag på med hjälp av BookBeat som är en e-bok och ljudboksapp med över 900 000 titlar. Och med koden Fabian får du som en ny användare 2 månaders gratis lyssning av BookBeat. Helt vansinnigt, så mycket böcker du hinner ta dig igenom på 2 månader. Och efter det kostar det bara 99 kronor i månaden. Men om det inte är för dig, här kommer ett lifehack. Då bara avslutar du prenumerationen precis innan gratisperioden är över. Så har du fått 2 månader gratis utan att betala en spänn. Får jag ens säga det här? Det får vi se om det är med i videon. Pretty good deal. Så scanna den här QR-koden på Robins ansikte och bli precis som jag, en smart bildad cool person och ta del av det bästa erbjudandet i ditt liv. Tack så mycket BookBeat för att ni möjliggör Sveriges dyraste och billigaste Airbnb-vistelser. Och om du har ett asnice boktips, skriv då gärna en kommentar. Det här är Sveriges dyraste Airbnb. Som är 13 sovrum, vinkällare, bastu, tennisplaner och till och med en privat kock kostar 75 000 kronor per natt. Hur kan det vara värt 75 000 kronor per natt? Jag fattar inte det. Men det ska vi ta reda på idag. Och vi börjar med att läsa recensionerna. Helmagisk vistelse på detta ställe. Maten, miljön och framförallt bastun. Wow! Hoppas jag får möjlighet att komma hit fler gånger. 5/5. Alla de här recensionerna är 5/5. Så jag. 3-rätters middag som var det godaste jag ätit i hela mitt liv. Kände mig som att jag levde kungens liv för en kväll. Jag kommer aldrig att glömma den middagen. Hör du, Pelle Bengtsson, den där middagen vill jag smaka. Jag spelade Pokémon Go och de har ett gym. Nu undersöker vi om Ulvhälls herrgård är värt 75 000 kronor per natt. Jag ser direkt en sån här stor lejonknackare, eller vad det heter. Hallå där! Hej! Tjenare! Välkommen! Fabian heter jag. Mikaela heter jag. Trevligt! Mikaela rattar spakarna på Ulvhälls herrgård tillsammans med framförallt en teammedlem. Här är vi Selma. Har vi Selma här? Ja, vår mood manager i huset. Vad inbegriper du rollen som mood manager för hund? Ja, men det brukar vara att hänga på mattan här i hallen och välkomna våra gäster. Det stod klart att Selma hade väldigt många ansvarsområden. Vad tar hon i timmen? Alltså hon är ju ganska dyr så här. Vilket kunde förklara varför Ulvhälls herrgård var Sveriges dyraste Airbnb. Men någon ska väl vara Sveriges dyraste och det, jag tror att man får valuta för pengarna. Och efter detta järva konstaterande bad jag om att få se bevis. Vi har 2 matsalar, det här är en lilla matsal. Där man får plats 20 plus personer beroende på hur man väljer att dricka. Klassisk bar. Det här skulle kunna vara från så att säga vikingatiden.
Ja, det skulle nog kunna vara. Så här med liksom någon så här 80-tals stol här. Och det skulle visa sig finnas mycket mer av värde än den klassiska baren och 80-talsstolen. Men först undrar jag vilka det är som brukar hyra stället. Väldigt mycket bröllop. Ja, men så är det. Det är mycket privata familjefiranden och sånt också. Hur stora sällskap brukar det vara? Mellan 20 och 40 personer kanske. Vi har 80 bäddar totalt. Har vi. 80 bäddar? Men då fann jag någonting som verkligen skulle kunna förklara värdet på boendet. Jag ser liksom en... Jag vill tro att det är ett räkskal, men jag har också väldigt dålig syn. Det är konst, ja. Det är konst, och det dyker upp lite udda konst lite överallt i det här huset. Och den udda konsten var inte direkt sällsynt på Ulvhälls herrgård. Mycket på grund av att de hade... Björn, våran konstkurator. Fabian. En man som onekligen har många strängar på sin lyra. Bland annat att ansvara över den oerhörda mängd konst som finns på plats. Som till exempel... Den där, den undrar jag om. För att jag såg en bild på den. Ja, just det. Ja, men det är ju ett verk av Peter Geschwint. Just det. Den har egentligen funnits någon motor i någon gång. Och Peter Geschwint var långt ifrån den enda närvarande konstnären. Det är en konstnär som heter Jonathan Monks. Mattias Bäcklin som är en av våra konstnärer. Cooper Golfer. Ebba Bolin. Ja. Katarina Löfström. Det är en konstnär som heter Anastasia Axdor. Och utöver konstkonnoisseur visade sig att Björn också var... Sångare i punkrockband. Och... Är det sant? Ja. Berätta allt. Ja, ja, ja. Det är två band. Det är ett som heter Killing Kind. Visst är det som heter Quantum Leap. Coolt. En våning upp har vi 13 stycken dubbelrum och sen så har vi sviten som börjar här i hallen. Och då är det två sovrum och kök, vardagsrum och en stor altan. Så då har man det här. Jesus. I helskotta. Visst är det vackert. Återigen, Cooper Golfer. Cooper Golfer. Där nere har vi bastun också, man ser taket lite från den. Är den igång eller? Den går ju alltid få igång. Det kanske blir ett bastubad sen. Det går så bra så. Yes. Lokal, legendar från Strängnäs. Eftersom mitt skämt om tavlan inte flög kände jag ett instinktivt behov om att hävda mig i ett parti biljard. Är du någon slags mästare på biljard? Nej, inte alls. Nej. Jag för du får inte döma mig nu när jag liksom gör bort mig fullständigt. Jag håller mig för skratt. Nämen, kolla! Bara av att ha träffat biljardbollen börjar jag bli kaxig. Försten till en poäng. Försten till en poäng, okej. Okay. Ja, det kan gå fortare än man tror. Asså, det... Eller inte. Jag blev mer och mer av en outhärdlig person. Och att jag vann gjorde inte gott för mitt växande storhetsvansinne. Jag kan inte fatta att jag vann. Ljög jag för Mikaela för att inte synliggöra den psykopat jag blivit av att fått hävda mig efter att mitt skämt om tavlan inte flög. Det gav mig självförtroende att vilja gå vidare. Här har vi vår matsal som tar upp till 90 sittande. Men då är det skohorn och då är det trångt. Men 80 är inget problem. Och här har vi ju salongen. Och där har vi en liten bar. Många gånger dansgolv här inne. Ska vi gå upp en snabbis till rummen? Det ska vi verkligen. Och det gjorde vi verkligen. What? Men då fick jag för mig att fråga. Skulle du säga att det spökar här? Det beror på. Frågar du mig personligen så tror jag det. Du tror det? Ja. Du har sett ett annat? Nej, jag har inte sett någonting. Jag har varit med om lite grej. Men jag tror att man... Va? Det är jättemånga som har olika åsikter om det. Och, ja. Jag tänker att man får komma hit. Och uppleva det själv. Okej. Okay. Jag ångrar att jag frågade om spöken men glömde snabbt bort eftersom att det var dags för lunch. Oj. Det var gott. Och det var för att maten lagats av Daniel som är herrgårdens helt egen dunderkock. Som alltså ingår i bokningen. Så det är den där. Kul att få vara med dig nu. Ja. Vilken ära att få vara i min. Mickan hon kör ju det fina och sen så när vi ska ner i källaren och skita. Daniel visade mig vinkällan. Det känns som att jag är på Ajfur i Gamla stan. Whiskyrummet. Har du själv suttit mycket och druckit whisky i dessa... Nej. Och en personlig favorit, mathissen. Det är en bit att dra upp, alltså det går rätt mycket. Men det som fascinerade mig mest var hans händer. Om vi ska jämföra. Jag har alltså Excel-vantar. Alltså du har ett till finger. Ja. Har du störst händer i Sverige, tror du? Ja, alltså jag skulle tippa på att jag, alltså det är någon som kanske ligger i samma klass, men jag har aldrig mött någon. Folk brukar fråga sådär, alltså skulle du byta? Nej, ja. Aldrig, alltså det är så mycket fördelar. Alltså, jag får ju upp burklock. Här har jag sen big size tacosås. Det är inte en burk jag lätt får upp i mina händer. 3, 2, 1, go!
Det kunde. Enkelt. Ja. Det kunde. Jag vill ju åka ut på ett helt separat äventyr när vi hittar, när vi fastställer att det är Sveriges största änder. Det borde vi göra, vi borde... Ja. Och om ni vill se detta kan ni väl lämna en liten kommentar. Vi är på väg ner till bastun för att bränna på den och sen ska vi ta oss till en av tennisplanerna. Att det finns flera tennisplaner är för mig helt overkligt. Hur ofta spelar du själv tennis? Aldrig. Och inte jag heller, vilket skulle visa sig bara några minuter senare. Tack så mycket. Bra spelat. Ja. Det var inte detsamma. Bara några gånger till så är vi ju tänd för oss. Alltså. Det är betydligt starkt. Men låt oss ha de ambitionerna. Ja, ja, ja. Efter en liten promenad i den tillhörande konstparken med Björn, Ebba Bolin, Katarina Löfström, var det dags att testa något av det som jag sett fram emot mest. Är det här den klassiska bastuvägen? Yes. Det är så. Här irrar alla vårt tjejer. Det känns högtidligt att gå mot den här bastun, tycker jag. Okej, Daniel, jag ska in och basta. Tack så mycket för att du visat mig allting här. Det var en ära att få besöka stället. Ett rejält handskap. Du får ha det så fint. Detsamma. Tack. Hej då. Nu hoppar jag in i bastun. Jag har haft det oerhört trevligt på Ulvhälls herrgård. När jag kom hit så frågade jag frågan, hur kan det vara värt 75 000 kronor? Men efter att ha sett alla dessa sovrum, alla dessa salar, den privata kocken, fått äta hans mat, så är jag mycket mer övertygad om att det kan vara värt 75 000 kronor per natt. Sveriges dyraste Airbnb är Sveriges dyraste Airbnb. Av en anledning. Men då kom jag på att en recension hade nämnt en grej som jag hade missat. Jag spelade Pokémon Go och de har ett gym. Just det! Jag glömde Pokémon Go. Så jag gick ut i bastun, fångade en Squirtle och gick in i bastun igen för att säga: nu ska vi till Sveriges billigaste Airbnb. Som för 150 kronor natten ger dig då det här huset som du får bo i tillsammans med den svensk-amerikanska familjen som äger stället. Bing bong! Hallå där! Men hej! Du får så gärna komma in. Får jag det? Ja, visst. Och du heter? Dana. Dana. Dana Roxendahl. Dana Roxendahl. American. American. Yeah. Where from? Partner? DC. DC, okej. Okay. Mm. Det var coolt. Dana är en fantastisk värld. Jag kände mig mycket inkluderad i familjelivet som jag bad om och hade så mycket tid och plats för mig själv som jag ville. Jag njöt verkligen av min vistelse och kan rekommendera Dana som värd. Och vän. Dana och hans familj behandlar mig precis som en familjemedlem. Jag uppskattar det sättet. Tack för denna anmärkningsvärda upplevelse. Kram, Karsten. Jag förväntar mig en mycket annorlunda upplevelse som jag sent kommer glömma. Och allt för 150 spänn. Det här är alltså Sveriges billigaste Airbnb vi befinner oss i. Grattis får man säga någonting. Ja, tack. Hur känns det? Det känns väldigt otippat. Ja? Ja. För du tänker att du har satt dig ganska hög. Ja, jag trodde jag var bland de dyraste. Och då fick jag se var jag skulle sova. Det är lite trångt, men här kan man plocka ur här så. Så får man plats då. Ja, därför så billigt. Det var alltså ett skämt. Men kom in då. Vi stiger på. Okej. Okay, okay. Så att man ska bli glad på morgonen så, så ser man en smiley där. Det är lite som man känner sig efter att ha bott här. Ja. Och sen här har man en egen hylla. Ja, ja men kolla till med det. Ja. Fantastiskt. Ingen sol här. Nej. Här är mer, liksom, här är mer allvar. Liksom. Ja. Det ser ut att vara Sveriges trevligaste fåtölj. Det här är så jävligt. Du måste testa. Ja, det får jag nästan göra. Du måste testa. Du kan se vad den kan snurra sådär. Ja. Och den kan rulla. Och sen... Är du redo? Ja, jag vet inte. Oh! What? Jag var uppenbarligen inte redo. Så kan man värma fötterna emot den där. Vet du vad? Nu är jag ju hans solen där. Men jag måste berätta en lite tråkig grej. Aj då. Ja, efter allt roligt. Ja. Att den här borta. Den här är kontrollen till värmepumpen. Jaså? Den är sönder. Nej! Ja, och vad en värmepump har för funktion har jag ingen aning om. Men jag fruktade det värsta. Så det betyder att vi inte har något varmt vatten? Så vi kommer behöva leva i med iskallt vatten? Nej, för vi har den här. Ta-da! Så det fanns inga problem att oroa sig för? Det funkar bra, jag är ledsen, men... Det är Sveriges billigaste Airbnb. Man kan inte ställa hur höga krav som helst på att det ska finnas varmvatten och sånt. Jag var lättad att problemen inte var de värsta tänkbara och nu var det dags att hälsa på familjen. Det här är min dotter Talila. Fabian heter jag. Och vi har inte hälsat på kamera så vi gör det. Ja. Fabian.
This is the Roxendolls, a wacky family consisting of Talila, Dana and Liam. It's the Roxendolls. De här husen på den här sidan gatan, ja, det är ekohus. Vad innebär det? Jättetjock isolering. Sen har vi solpaneler för varmt vatten när det är när solen skiner. Aha. Och solen börjar skina. Man skulle kunna kanske få varmt vatten. Va? Jag kommer på det precis nu. Va? Jag kan sätta på det. Det har varit så kallt och så molnigt. Nej, men jag sätter på det direkt. Ska vi se om det går? Boom! Det gick. Då borde det funka. Det har löst sig. Ja, tack för det. Ja, du, tack. Det var inte så mycket. Okej, jag ska visa en annan sak som kännetecknar de här ekohusen. Ja. Och det är att vi har komposttoaletten. Den går till en stor tank i källaren. Oh, jäklar vad djup. Man ska inte ramla ner där, nej. Har det hänt att du tappat telefonen? Ja. Men was it your cell phone? Yeah, it was my cell phone. We had to dig it up. Du tappade din telefon i toan? Ja. Men det är ju mardröm alltså. Men det blev inte så farligt. Det är trauma för livet. Nu var det dags att gå på en liten house tour. Här är ert rum. Ja, men kolla. Här ska vi sova. Ja. Men gud vad trevligt. Det här är Liam när han var liten. Oj fan. Men det var någon kompis som plockade ut ögonen. Så, vad är det för kompis? Vad hände med det? Ska vi jämföra bara hur lika ni är? Okej. Okay. Det är likt! Vi gjorde det. Mitt i natten så när man kommer till badrummet så ser man en läsida på en. Bara... Just det. Man ska in och tvätta sig i kallt vatten och så ser man henne. Come into my bathroom! Jag vet inte om ni var ute redan och sett den. Kanske undrar vad det här var för något. Nu undrar jag verkligen. Det är världens största tiny house. Får vi kika in i tiny house? Ja, absolut. Det här är alltså världens största tiny house. What? Det var ju ultra trevligt också. Jag blir också sugen på att hänga den här. Det är inget jag ska göra. Jo. Det gjorde jag och sen gick vi in. Efter familjejammet frågar jag Liam vad han brukar göra på fritiden. Hoppa från taket och ramla ner på studsmattan. Vad, du går ut här? Vet din pappa om att du gör det här? Ja, han tycker det är okej. Okay. Sagt och gjort. Han gjorde det. Gud, jag är lite rädd här. Så, och så bara... Oh. Om min mamma såg mig nu, då hade hon inte varit glad. Jesus alltså. Yay! Du är inte rädd på höjder det. Medan Liam slog världsrekord i volter på studsmatta samlade jag mod för ytterligare ett hopp. Efter att ha KBT-terapiat bort min skräck för höjder var det dags att spela lite kortspel. Let's play a game! Oh. One, two, three, go! Ghost! Ghost. Ingen! Droppe! Okay. Lightning bolt! Lightning bolt! Question mark! Nej! Question mark! Nej! Nej! Cheese! Nej! Och då drog jag mig till minnes att jag läst på boendets sida att Dana bland annat jobbar som thai-yoga-massör. Och detta vill jag såklart veta mer om. Har du fått thai-yoga-massör någon gång? Aldrig. Nej, vet du vad det är? Eller? Mamma har sagt att det var lite smärtsamt när hon gjorde det en gång. Men jag blandade ihop det med thai-massage. Och det Dana sysslade med, det var... Thai-yoga. Thai-yoga-massage. Ja, bara för att när man säger thai-massage så kan folk få lite associationer till att det blir lite sexuellt liksom, eller någonting sånt där. Det finns forskning som visar att den som ger massage får mer endorfiner än den som får massagen. Va? Då vill jag ge dig det då. Jag vill ge dig att ge mig massage. Ja, just det, precis. Så är vi på pluskonto. Det blir ju win-win. Liksom. Ja, det är win-win situation. För varje utandning känner att du bara blåser bort allting, allt som har hänt, alla minnen, alla idéer, alla tankar, allting bara... Detta gav mig tid att reflektera över vad jag faktiskt varit med om de senaste dagarna. För initialt skulle jag bara visa upp dyra och billiga hem. Men på vägen insåg jag att det som faktiskt är intressant med alla dessa boenden, oavsett prislapp, är människorna som bor i dem och som driver dem. Varför flyttade du till Sverige egentligen? Jag hade en guru, jag hade en lärare, yogalärare. Liksom. Han ville starta upp ett center i Stockholm. Ja, men jag tyckte bara det lät superspännande. Jag kommer till ett helt annat land. Och liksom. Jag känner mig hemma här i Sverige ända sedan starten. Hur kom det sig att du började hyra ut här på Airbnb? Det här huset var lite väl stort för oss. Vi testade det, det gick hur bra som helst. Liksom. Och sen har vi bara fortsatt. Och efter ett lite längre samtal med Dana förstod jag att familjen inte hyr ut sitt boende för 150 kronor per natt för att få lite extra kosing, utan snarare för att ha en anledning att träffa nya människor och ta del av nya perspektiv. Ses vi till frukost imorgon, eller kommer ni... Ja, jo, oh ja, det kommer bli mycket att göra imorgon, så att vi kommer att ses imorgon, absolut. Så jag hoppade i säng, pirrig inför den lilla överraskningen förberett. God morgon! Jag sov med både kläder och med mygga. Och jag sov riktigt bra här på Sveriges billigaste Airbnb. Jag ser troligen ut som skit, men det är okej på Sveriges billigaste Airbnb. Och god morgon. Vi stör dig inte om vi pratar med. Känslan när man vaknar på Sveriges billigaste Airbnb.
Vi väntade in hela familjen och vakna och sen var det dags att säga hej då. Vi tänkte dra oss och vi vill tacka så mycket för att vi fick komma. Det var jättekul. Nej, men det känns jättemysigt. Jag skattar liksom, du är så avslappnad och öppen och liksom, det känns jättefint att ha det här. Detsamma. Det är så himla öppen, skön familj också. En sista grej. Vi tänkte bara ge en liten present och då tänkte vi då att ge er en natt på Sveriges dyraste Airbnb. Nej, du menar inte allvar. Med tre rätters egen kock. Och hur det går får ni se i nästa klipp. Glöm inte att prenumerera och att använda koden Fabian för 2 månaders gratis lyssning på BookBeat. Och om du vill boka något av boendena så finns de i beskrivningen. Hej då!